Här i Östersund på Skidskyttets nationalarena kommer vi 14 och 15 februari 2015 att arrangera längdvärldscup. Det kommer bli världscuptävlingar utöver det vanliga, nämligen förfesten till skid-VM i Falun. Alla vet ju att förfesten är den roligaste. Lördag den 14 februari kör vi klassisk sprint här på nationalarenan. Banan är dock allt annat än klassisk. Vi har idag testat banan och till vår hjälp har vi tagit Robin Bryntesson. Det är Robin Bryntesson. Vilken mäktig start! Nej, nej, nej. Aj, aj, aj. För första gången startar åkarna med publiken rakt framför sig. Och inte bara det, åkarna kör in och igenom publikhavet på den fullsatta läktaren. Sen rundar åkarna läktaren. Åker ner för banans första utförsbacke. En ganska lätt utförsbacke som inte borde vara några större problem. Sedan forsar åkarna över stadionområdet med kulan i bakgrunden. Vidare ner till banans svåraste kurva. Som innebär banans final climb in och över skjutvallen. Vi har jobbat hårt med markarbetet för att ge Robin optimala förutsättningar. Vi lämnar över till honom för att höra vad han tycker om banan. Ja, man åker egentligen två varv och jag kan nästan inte ens vänta på att få dra ut på nästa varv. Det var ju fantastiska banor, vilken fin slakmotor det var i början. Inga problem i utförsbackarna. Jag tycker nästan att han som är banläggare här, han är nästan värd Nobelpriset. Det är så enormt kul att åka och jag kan nästan inte vänta tills jag får åka nästa år. Tack så mycket. Schysst. Vad fan, bara en 500-ring, vad i helvete?